Så, då kom den räv efter 4 minuter här. Kom, stod och tittade på oss en liten stund, men den fick aldrig syn på vad det var. Sen så kom den över, ut över åken här i full fart. Och ja, jag ropade fast den så den skulle stanna innan den fick vind av oss. För vinden låg snett mot den så att den kunde inte få komma någon närmare. Men det gick ju bra. Den kom ju från det hållet då. Vi satt där vid buskarna vid en snedstängselstolpe. Det är 84 meter var det där den stannade.